Velkommen da, Melissa. Hei, velkommen da. Takk. Hei du. Ja, absolut. Otroligt träningsverk i benen, men det ska gå bra. Vi ska dansa zumba och jag trodde att du skulle vara ensam där, men tydligen inte. Vi ska nog vara med helt klass. Nu mår det vissa. Nu mår det vissa. Det var inte lekan med. I danced my ass off. Eller hur? Danced your ass off. Vilken koordination man måste ha. Så det här var ju helt otroligt. Oh. Jag känner mig som en... Du är riktigt ballerina, eller hur? Ja, faktiskt. Det var sjukt svårt att sätta ihop. Och precis så fort man... Jag ska inte säga att jag började greppa någonting. Men så fort man liksom fick typ någorlunda... Okej, nu fattar jag. Och då ändrar hon direkt. Jag bara, shit. Ja, det var riktigt. Men det var roligt. Det var roligt. Jag har inte skrattat så mycket på länge. Får betyg då? Av vad? Fem möjliga. Av fem fåtöljer. Hur många fåtöljer? Jag skulle gärna ha en fåtölj just nu, men fem fåtöljer faktiskt. Jag tyckte det var riktigt nice. Om vi sätter betyg på kondition, styrka och svårighetsgrad. De tre. Svårighetsgrad tycker jag. Fem fåtöljer, svårighetsgrad. Kondition, inte... Kondition. Jag kan säga tre, jag svettas. Ja, jo. Man svettas. Ja, allt som allt. Tre, fyra. Roligt, fem. Alltså roligt, fantastiskt roligt träning.